Jag vill tacka sponsorer och annat styrelsefolk som är här också och hoppas alla gläds med oss idag och alla bråsare också. Men alla ledare har gjort ett fantastiskt jobb, så jag vill säga stort tack, och spelarna, ni har gjort ett helt enormt jävla bra jobb i år också. Jag är så jävla glad och älskar det idag, så det är jättekul. Så stort tack allihopa, och nu släpper vi på alla spärrar ikväll och bara kör en sån jävla fest nu bara. Okej. För nästan exakt 10 år sedan så satt jag med en mobiltelefon borta i USA. Och så ringde det från duschen i Älvsborgs omklädningsrum. Det var Mattias Svensson och det var en viss Andreasson, som jag då kunde gratulera till att Älvsborg efter 9 år i division 1 hade gått upp i Allsvenskan igen. Och det var bragd nummer 1 som är värd en applåd. Bragd nummer 2 har vi upplevt här idag. Och det är en bragd för Älvsborg. Men jag tycker faktiskt att det är också något annat viktigt som har hänt idag. Jag tror att det är viktigt att SM-guld kan vinnas av lag utanför Stockholm, Göteborg och Malmö. Inte spelat, det är andra som har gjort det. Jag tycker att det är en viktig signal till unga spelare runt om i Sverige. Titta inte på AIK, titta inte på Malmö FF, titta inte på IFK Göteborg. Sök er till Älvsborg, då har ni chans att komma ut i Europa. Jag har varit tillbaka på oss nu i 1,5 år, och att den här säsongen skulle bli så här framgångsrikt, det kunde man knappt ens drömma om. Det känns otroligt att stå här idag och vunnit ett SM-guld, något som jag har drömt om. Spelat nu cirka 10 säsonger i Älvsborg och kom som junior, och har verkligen Älvsborg i mitt hjärta, och så få spela en sån här match inför en fantastisk publik med de här fantastiska spelarna och ledarna, och få vinna ett SM-guld, det går inte att beskriva. Jag är otroligt, otroligt lycklig. Men det stoppar inte här, vi bygger vidare. Självklart. Det blir Champions League för nästa år. Och, i Älvsborg. Jag höll på att härja i division 1 i Norge många, många år. Jag bara hoppas att någon svensk grupp skulle få ögonen på mig och be mig hem till Sverige. Till slut så fick jag chansen i Älvsborg, och det har gått över förväntan. Det har varit ett fantastiskt år. Och tack så hemskt mycket. Det har varit en riktigt bra säsong, och vi kan bli ännu bättre än så. Och en av dem som... Jag måste berätta historien.
Det var Stefan Strinäsan, det är fantastiskt. Och Stefan Andreasen också. De kallade till ett möte på kansliet. Och då var det Anders Svensson som var på vägen. Ja, och så skulle de då prata med Nyberg som handlar om finanserna. Och det är ju inte alltid lika lätt. Nej, det vet ju Johan Karlsson. Och Olle var nerbjuden till kansliet och kaffe. Och Stefan och Sten, de pratade hela tiden i, som jag tyckte var helt ointressanta frågor och så vidare. För vi hade ju bara ett intresse, det var att Anders skulle komma igen. Ja, och så Stefan och Sten börjar och lite lullull och runt omkring och så vidare. Och sen till så kämpar jag, nu kommer ny vänner, så jag säger, Olle, kan du hjälpa oss att ta hem Anders Svensson? För det skulle betyda oerhört mycket. Och det tittar Olle på mig och så säger han så här, nej men Nyberg, jag har ju inga pengar. Men, ni kan ju få en miljon eller sånt. Och det kände jag den dagen, ja han är väl en. Alltså en fantastisk person. Och på sin tur brukar jag säga till honom att det är klart att jag vill bidra med att utveckla Älvsborg som ett av Sveriges bästa lag. Så, upp på scen, Olle Lundqvist! Ja, efter det här i min enda talet så finns det inte så mycket mer tillägga. Jag är ju fantastisk. Det är fantastiskt än vad jag trodde. Det är klart att jag har ju, tycker man säga i efterhand, kanske gjort en och annan insats och kanske gjort en och annan bra affär. Men ni ska veta en enda sak, och det är att den bästa affären jag har gjort, det gjorde jag 1987 när jag gick in som sponsor för Älvsborg. Det var inte för att jag tyckte så där förfärligt mycket om fotboll. Jag gillar fotboll. Jag har tittat mycket på fotboll som ung. Spelade jag till och med lite grann fotboll hemma i skolan. Men det som intresserade mig, det var vad kan Älvsborg göra för Borås? Vad kan Älvsborg göra för våra ungdomar? Och det jag är mest imponerad över, och det gäller inte bara Älvsborg utan det gäller alla våra idrottsföreningar här i Borås. Alla dessa insatser som görs i fostrande syfte för våra ungdomar. Alla dessa spelare som vi har i Älvsborg, var och en utav dem är en gestalt, en idealbild som våra ungdomar ser upp till. Och det tror jag är kolossalt viktigt. Och därför tror jag att det är den bästa affären man kan göra, det är att sponsra Älvsborg. För då syns vi, inte bara i Borås, inte bara i Sverige, utan nu till och med långt utanför Sveriges gränser. Det kommer att bli fel. Jag vill inte sticka under stol med att jag tycker att det är jävligt trevligt att vinna SM-guld. Grattis! Tungan gå, är det okej? Okay? Ja. Vi släpper in Kurt Olsson som säger så här. Ja, hej och välkomna ska ni vara till Älvsborgs guldfest. Det var ju himla kul detta att vi har vunnit SM-guld här. Jag har med mig Ingvar Karlsson, han har varit uppe och talat tidigare. Men du kan berätta lite om din gamla fotbollskarriär, Ingvar. Ja, det var, som junior spelade jag fotboll i Älvsborg. Det var då jag förstod att jag såg ut som en fot i ansiktet. Så fort jag nickade blåste domaren för hög spark. Som ordförande i
Svenska fotbollsförbundet så anser jag att nu börjar bli helt smugglad. Att Älvsborg vinner, det är bra för svensk fotboll, för det kommer generera mycket pengar i framtiden för fotboll. Jag hoppas på himla gud att höra detta. Kim Källström, vad säger du? Ja, jag vet inte, för jag spelade Frankrike. Det viktigaste man talar är att man inte låter som en liten gosse utan som en vuxen kvar när man pratar. Ja, det var himla kul att höra det. Thomas Odar, vad säger du? Ja, jag är orolig. Jag är orolig för Älvsborg. Jag är övertygad om att de vinner 10 år i rad. Jaha, och till sist Glenn Hussein, vad säger du? Nej, du säger Älvsborg, dina fanns att göra. Tack så mycket.